Visste du att var och en av oss är en besökare i någon annans liv? Tänk på alla gånger du har varit en besökare. I någons hem, i en ny stad eller kanske på en utställning. Ordet besökare är mer än bara en person som är på väg till en plats. Det handlar om upplevelser, möten och intryck som formar vår värld. Låt oss tillsammans dyka djupare i detta ord och ta reda på vad det egentligen betyder. Ordet besökare har en enkel men viktig betydelse. Det kommer från verbet besöka, vilket innebär att man går till en plats där man inte bor, ofta för att se något eller träffa någon. Så när vi pratar om en besökare syftar vi på någon som kommer till en plats med ett syfte, oavsett om det handlar om att träffa vänner eller kanske för att se en ny utställning på ett museum. I vårt dagliga liv används ordet besökare på många olika sätt. Ta en stund och tänk på ditt eget liv. Du kanske har besökare hemma på helgerna, släktingar som kommer från andra städer. Kanske har du även märkt hur besökare oftast används i sammanhang som museer, parker eller evenemang. I Sverige är vi generellt sett öppna och välkomnande mot besökare. Det är ett ord som ger känslan av gemenskap och social interaktion. Det finns också några nyanser kring hur vi kan använda ordet. I vissa sammanhang kan besökare ha en mer formell ton, som i en yrkesmässig miljö. Till exempel på en konferens, vi pratar om deltagare som besökare. Samtidigt kan det låta mer informellt när vi pratar om kamrater, vänner eller familj som kommer på besök. Trots dessa nyanser är det viktigt att vara medveten om att ordets ton kan förändras beroende på kontext. En vanlig missuppfattning är att ordet besökare alltid handlar om en person som är på en tillfällig plats. Men det kan också betyda att en person längre fram kan bli en del av gemenskapen, vilket gör ordet spännande. En typisk felsägning kan vara att blanda ihop besökare med gäst. En gäst är ofta någon som blir inbjuden till ett hem eller ett evenemang, medan en besökare kan vara mer oplanerad och inte nödvändigtvis inbjuden. Låt oss titta på ett par exempelmeningar som förtydligar användningen av besökare. En journalist kan säga: många besökare kom till evenemanget, vilket översätts till Many visitors came to the event. Här ser vi att besökare handlar om personer som deltar i ett arrangemang. En guide på ett museum kan säga: vi välkomnar besökare varje dag, vilket på engelska blir We welcome visitors every day. Denna mening visar att besökare är en del av museumsgemenskapen. Och i ett annat sammanhang, biljetterna för besökarna säljs slut snabbt, översätts till Tickets for visitors sell out quickly. Det finns alltså en känsla av förväntan och brådska kring besökare. Nu, för att göra det hela mer levande, låt oss gå igenom en liten berättelse där vi ser hur ordet besökare används i en naturlig kontext. Det var en solig lördag i Stockholm och Anna satt i sin lilla lägenhet. Hon kände att det var dags för besök. Det hade länge varit oplanerat, men hennes vän Erik ringde. Hej Anna, jag tänkte kolla om jag kunde bli en besökare i din stad idag, sa han med en vänlig röst. Anna blev glad och bad honom komma över. När Erik kom hade han med sig en flaska vin och de bestämde sig för att ta en promenad längs vattnet. Det var många andra besökare där ute, familjer och turister som njöt av solen. De pratade, skrattade och delade historier om sina liv. Anna insåg hur värdefullt det var att ha besökare och att vara en del av deras upplevelse, och de skapade minnen tillsammans. Att vara en besökare i någon annans liv, även om bara för en stund, kan skapa band och öppna dörrar till nya upplevelser. Det handlar om mer än bara att fysiskt vara på en plats. Det är att verkligen se, höra och känna det som omger en. Avslutningsvis, tänk på hur ofta du är en besökare.
Oavsett om du besöker en vän, en ny plats eller kanske till och med en ny kultur, ta chansen att njuta av dessa ögonblick. Jag uppmanar dig att använda ordet besökare i din vardag, experimentera med det i olika kontexter och se hur det förändrar ditt sätt att tänka. Kom ihåg att varje gång du är en besökare skapar du minnen. Jag vill att du ska ta med dig detta ord och dess betydelse in i ditt liv. Tills nästa gång, ha en underbar dag och var nyfiken på världen omkring dig. Tack för att du lyssnade.